man kommer ju till oss på grund av en rad olika tillstånd naturligtvis. Det kan ju vara att man är för mycket uppvarvad eller har en beroendeproblematik eller depression. Det kan vara alla möjliga tillstånd. Så att, det är ju ganska olika vilka insatser man får här också naturligtvis, beroende på vad man söker för. När man pratar om ECT då tänker man ju på en extremt effektiv behandling som ska användas i rätt sammanhang. Vi som jobbar i psykiatrin, vi har ju erfarenhet att ECT är en enormt effektiv behandling vid svåra psykiatriska tillstånd som bland annat svåra depressioner, katatona tillstånd och så vidare. Man utlöser ett epileptiskt anfall som man tror påverkar våra neurotransmittorer i hjärnan på ett sätt som är väldigt effektivt då för vid depression särskilt. Jag skulle säga att jag har världens bästa personal på min avdelning. De har jobbat länge ihop, de är väldigt sammansvetsade och jobbar väldigt patientcentrerat.